Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! God kväll, herr Impera. God kväll. Spelningen var ju lysande. Ja, men tack ska du ha. Det gick bra. Vi var ju där. Vi var ju där, Johan. Ja. Vi såg dig. Ja, jag vet. Vi hörde dig. I know. Såg du oss där i frontlinjen eller var du inne i din egen bubbla? Inte när jag spelade, men jag såg det efteråt såg jag det såklart. Ja. Jag var väl på fel sida, var jag inte det? Ja, du var på höger sida för oss och Vassfjord och Lars Chris var på vänster sida och Lars Chris hade ju inte shorts på sig så nu såg han ut som en rockstjärna. Men... ja, det var ju ett rep på Valan. Ja. Men det var vissa som kritiserade det. Man kan inte ha shorts på scen. Men, det gjorde vi också. Nej. men Lars... Nej, men grejen var ju, det många inte vet är att när vi spelade på Valand, det var första gången vi spelade med sångaren någonsin. Ja, så var det första spelningen med honom, sångaren alltså? Ja, det jag träffade, jag hämtade honom på T-centralen 6:30 på tisdag morgon samma dag vi spelade. Det var första gången jag träffade honom hela mitt liv. Ja, men hur har ni gjort då? Har han bara skickat filer till dig då? När vi spelade in skivan som han sjöng på senast, då skickar man ju filer. Det gör man ju alltid lite tid. Okay. Men när vi har repat, då har ju bandet repat i Stockholm och han har ju stått i Umeå och repat ensam och lärt sig låtarna. Blir inte det väldigt komplicerat och svårt då? Ja, det är inte optimal situation, men det är ändå sätt att göra på det. Han kan inte åka ner till Stockholm varje gång vi ska repa. Nej. För jag tänkte på oss här i poddstudion att när man sitter så här i telefon, då ser man ju inte ansiktsuttrycken på personen och jämfört med när man sitter i studion. Det är ju mycket, mycket enklare på den biten när man ser personen då. Men då gjorde ni ett väldigt bra rep i alla fall då, om man tänker att det var... Ja, det var absolut första gången vi, som alla träffade. Så Lasse är den enda som känner han sen innan. Mm. Det var första gången alla andra träffade han och det var första gången någon som ville spela med han. Vi repade lite på soundchecket där och sen så gjorde vi lilla spelningen på kvällen. Det var första någonsin. Som tanke på det så tyckte jag att Scandinavium-gigget gick fantastiskt bra. För jag sa det till Vassfjord där att han såg väldigt nervös ut där på Valand. Ja. Han var inte samma som man brukar vara skratten. Nej, det var mycket titta på basen och ner där. Och sen var det en helt annan person på Scandinavium där. Då löste han det. Då kom rockstjärnan fram där igen då. Eller hade ni tagit Valium innan? Nej. Det är alltid totalt förbud på allt innan. Och man har fått en flika bärs innan vi går upp på scenen. Det är ingenting. Allt ska vara efteråt skit i, men innan får ingen göra någonting. Alltså du är så hård alltså. Alltid varit det. Ingen alkohol för man går på scenen. Nej, men det är bra. För det är ett jobb man gör och folk har ju betalt för att se. Man får betalt för ett jobb. Då kan man inte gå upp halvpackad. Utan jag har alltid kört de premisserna. Att det ska vara, alla ska göra sitt absolut bästa. Och
absolut ingen alkohol innan gig. Hur många kände du igen i publiken när du tittade upp ibland där? För du måste ju ha känt igen massvis med Kiss fans som har varit med jag i klubben. Jag känner nog igen ett hundratal skulle jag tro. Ja, och då måste det vara rätt så kännas rätt så skönt i hjärtat när man ser sånt där då. Ja, för att jag bara njöt. Jag var inte nervös en sekund. Jag njöt från början till slut. Jag bara log hela tiden alltså. Jag fick inte syntes, men det var bara trevligt. Det var fantastiskt. Och de andra, de var lika glada också? Ja, alla var jättenöjda. Ja, det verkar alla... så när man träffade er efteråt så var det väldigt så här, lyckorus. Dig träffade vi efter giggen på. Det var ju väldigt så här, oj. Man såg att du var på... Vad var det bara giggen? Vad var det då? Ja, efter gigget där, när vi var på Hard Rock Café där. Jaha, då kom du ju fram där och var så jävla glad och allt möjligt. Och... Ja. Ja, men det var ju, alla var skitnöjda. Så var det kul att Paul var så intresserad när jag träffade honom efteråt. Det gick ju och gick det och gick skitbra. För fan vad glad jag är för din skull. Tack, ja. Tack. Det måste väl ha värmt. Ja, det är kul, det är alltid kul. Och hela bandet visste ju långt innan att det var mitt band som skulle upp. Jag menar, de skulle nya mitt namn liksom. Så att alla visste att jag skulle vara där. Och... För det misstänker jag att du har marknadsfört rätt så stenhårt att det är du som kommer i sådana fall. Inte till dem och inte mer, nej, det är nog med Live Nation har ju kört sitt race och jag har ju kört lite Facebook race, men inga överdrivet. Johan, jag är lite nyfiken på några grejer. Om vi backar tillbaka till Valand, då hade ni ju en uppställning där du stod på vänster sida och Chris på höger sida. Och sen när vi då hoppar fram till konserten på Scandinavium, så har Chris och du bytt sida med varann och sen så har han lagt på en häftig sminkning. Så jag undrar egentligen, har ni någon sida som är typ din sida och Chris sida och sådär? Eller hur resonerar ni och hur är det med sminket? Det här, hur vi står på scenen, vi har väl ingen direkt grej. Vi hade bestämt att vi skulle stå som på Valand, men sen så var det så att han som skötte monitorljudet var på den sidan. Och Lasse ville vara när han som skötte monitorljudet. Så att det är lätt för han liksom, om det är någonting som ska höjas eller sänkas i medhörningen. Okay. Så han ville vara så nära han som möjligt. Och sen har ju Lars börjat med en häftig sminkning också. Ja. Men den där har han kört förut. Han brukar köra den där tidskontent. Men då kan inte du imperas historia att Kihlberg har haft ännu värre sminkning. Jag kan inte imperas historia. Det kan jag ju ärligt säga. Men jag kan ju... Okej, tack för samtalet. Ha det så bra. Hej. Men jag kan ju Johans historia. Jag har ju läst boken för tusan. Jo, men han var ganska brutalt sminkad i början. Första två skivorna. Som en liten hyllning till Kiss faktiskt. Men sen droppade jag det. Men Lasse, han har kört. Han är också en image-kille. Han gillar sånt där. Och alla får göra vad de vill. Men att spela med mig. Jag har inga krav på hur folk ser ut. Eller hur de gör. Och jag tycker det är coolt ut. Liksom. Jag gillar ju sånt där. Liksom. Men jag undrar om det var många som förstod riktigt vem det var, gitarristen. För det fick jag förklara för någon att han är en duktig gitarrist. Och det, aha, säger de då. Är det han? Ja, det är han. Och det hade inte många förstått riktigt. Vem det var. Och samma med sångaren där också, att han kommer ju från ett bra band från Umeå. Ja, precis. Nocturnal Rites är ju skitstora. De är ju turnerat 17 var runt jorden, så de är ju mega stora. Mm. Ja, jag har festat med gitarristerna på Sweden Rock, för de hade stugan bredvid oss där. Ja, okej. Och då hade vi vår vanliga gamla rocklegend med där på den resan. Han dissade ju alla artister. Han sa att det här var absolut ingen som vill lyssna på sånt här. Och det hade han ju fel. Och han hade lika fel om Takida när de festade bredvid oss en stuga. Ni kommer inte bli någonting. så sen var det väl bara året efter kom den här storhitten Curly Sue som det hette då. Ja, vad blir nästa steg nu då? Är det världsturné nu på gång? Självklart. Nej, vi satsar 100% på nästa år. Det här året är ganska kört för att efter drygt två års corona så är alla band i hela världen i det här året. Så alla festivaler och allt är fullbokat sedan skitlänge. Så vi satsar allt på nästa år. Men vi hoppas ju att den här kristen oktober blir av samt att vi väntar på svar om vi kanske ska spela på den stora kryssen som går från Los Angeles i oktober också. Just det, för du skickade in video och skickade den på Skandinavium. Den är ju svår för många band att ta riktigt. Ja, de har en ting som heter Soundcheck där sex band har chansen att tre till varje kryss. Och sen ska man överse det där och man kan rösta
8 och jag vet inte alla länder, men vi skickade in där på skoj liksom, så får vi se. Men videon på Skandinavium kanske sticker ut lite bland de andra, förhoppningsvis. Ja, den borde den göra. Har ni mer publikbilder och sånt i videon då också, eller? Massor. Ja, ja, men då borde den ju sticka ut. Och publiken, som tur så hade ni, var ju publiken med rätt så bra, tycker jag. Det var jättebra publik och det var ju nästan slut, eller nästan fullsatt när vi körde. Ja, jag såg det på Eriks bilder där, att det var jävla mycket folk där. Och sen såg jag mig själv till högerkanten där. Jag står med Nils där och Bernt bakom mig helt chockad och sånt där. Så att det var häftigt, Thomas. A Viking's Kiss. Only Kiss Cruise in Scandinavia. Book now at vikingline.se before it's too late. Prata lite om den här kryssen nu, för nu måste ju folk engagera sig. Och komma. Ja, nu måste vi komma ihop och sätta fart. För att, jag förstår ju att det är 2 år corona till allting. Det är flyttat datum 2-3 gånger tusen tack vare corona. Och, men nu är det ju så att Viking Line och alla andra, vi har ju det finns ju en deadline. Om man inte nått ett antal sålda hytter inom ett visst datum, så har ju de rätt att ställa in kryssen. De flesta biljetter kan ju gå kanske sista månaden bara normalt sett, men det funkar inte så med de här rederierna, utan man måste komma upp ett visst antal. Mm. Och vi är inte riktigt där. Det fattas lite grann för att vi ska komma i mål där. Så att svenska KISS-fansen kommer in i matchen och köpa en hytt. Det är den billigaste hytten som finns. Ja, vad kostar den där resan? Jag tror att det är från 495, tror jag. Det är de här billigaste hytterna, fyrbäddshytterna. Ja, ja. Om man säger så här, fästa hytt, man fästar. Ja, precis. Och så att det är 495. Och det är ju inte farligt med tanke på all underhållning och band och utställningar. Och vad är det mer? Det är allt möjligt som ska hända. Det är fullspäckat schema. Ja, vilka som är klara, om du gör lite reklam här nu för allt som är klart? Ja, vi ska ju spela då såklart. Reggie Kiss såklart. Det såg jag fram emot faktiskt. Att få se. Ja, de är fantastiska. Jag såg de här i slutet förra året. De är helt magiskt bra. De har ju äntligen fått ut sin fysiska platta. De har ju haft remasterplattan digital jättelänge, men nu har ju den kommit fysiskt. Och det är ju också en anledning till att besöka. Bliss med Stefan Gunnarsson i sätta. Okej, och är det full show då? Det är full show. De gjorde ju bejublade konserten på Gröna Lund då, på 25-årsjubileet av Kiss. Ja, just det. Det var då Hans Hartvig var där och Anders Tengner var där också. Just det, kommer jag ihåg. Precis. Ja. Vi tog hela den här promenaden med Hartvig som han hade gjort med Kiss på Skansen 76 och återskapade den med Blitz. Så att de kör ju liksom Destroyer-scenen rakt av, kan man säga. Ja, men det låter häftigt. Det är magiskt bra. Och sen har du den amerikanska storstjärnan sen också. Sean Bovar, såklart. Och han fick ju väldigt bra lovordet på Sweden Rock. Att han var över förväntan. Absolut. Jag träffade han backstage i Stockholm på Tele2 när Chris spelade. Och han var jättenöjd med Sweden Rock-spelningen. Och han ser ruskigt mycket fram emot kryssen. Så han vill ju också väldigt gärna att det blir av. Så han vill tillbaka till Sverige. Han sa till och med att han funderar på att flytta tillbaka till Sverige. Jaså? Åh fan. Längtar han tillbaka hit? Han längtar tillbaka hit. Vi stod och snackade säkert en halvtimme, timme. Jag har känt han i... Vi träffade på... Han var där med Isabella Skorupko. Bond-tjejen. Kommer ni ihåg henne? Ja, det kommer vi ihåg. Och då sa hon till mig att Johan, du vet att jag har känt Sean Bovar i 30 år, va? Ja, men gud vad trevligt, sa jag. Jag har känt honom i 37 år. Då tittade hon på Sean och han bara, ja, det är faktiskt sant. Ja, ja. Fuck you, sa hon till mig. Ja, men det är bra. Ja, vad har vi med då? Vi har ju Ron Svensson som pratar, Anders Tengner är med, Bernt är med, så du bara sjunger om det. Vad ska Bernt göra då? Han är ju stjärnstatus, hela killen. Men vad ska han göra där? Det får du fråga Bernt om. Alltså har ni bokat in Bernt för någonting? Han ser jättefrågvis. Okej, men då säger han. Han är inbokad. Han är klar och bokad. Redan förra året. Och du ska hitta på Bernt, jag har inte kommit fram till, eller? Ja, räcker inte bara gå omkring och finnas till och vara trevlig och umgås? Jo, för egentligen det, så gör ju det. För det som saknas, och det är här som din
grej kommer till sitt esse. Jag pratade med ganska många människor både i Stockholm och Göteborg. De här sorgsna över att Kiss aldrig kommer att komma mer till Sverige. Ja. Men de efterlyser ett sätt att kunna träffas igen. För det är ju bara vid de här tillfällena som vi alla, vi är i alla fall ett par hundra stycken, som känner varandra via sociala medier och som då och då träffas på konserter eller vad det nu kan vara för någonting. Och det här som du gör nu, Johan, det här är ju som klippt och skuret för de här sociala kontakterna som vi behöver hålla levande. Eller hur? Exakt. Så det är så man tänker. Det är så det har varit under alla år. Jag har gjort alla Kiss conventions från, vad är det Marco, 90-talet. Ja, 90-talet. 2000-talet. Ja. Och det var ju liksom, det var ju alltid, alla såg fram emot det, alla dök upp. Det var ju nästan alltid slutsålt. Ruskig skön gemenskap. Mm. Och nu när Kiss-dagen börjar gå mot till slut och ja, varför inte ha en liten Kiss-kris i Sverige varje år? Och det hänger ju på att den här första krisen blir av och att det blir en succé. För då vill ju Viking Line, vad jag har förstått, göra 10-årskontrakt. Att vi kan köra den här 10 år framåt en gång per år. Men det låter ju jättebra. Så det vore ju toppen om folk köpte lite hitter så att det verkligen varit av. Och, sen, och jag menar, när åren går, ju större artister kan vi ju få för varje år. Det är väl det som är problemet många gånger. Det var väl detsamma från Kissing Time, att du har de som vet från början att de vill komma, de köper ju direkt, och sen är de här som ska hålla på och fundera för länge. Och som på Kissing Time, där hade vi ju ingen deadline egentligen, att det, men vi gick ju, hade vi haft ungefär 50 besökare till så hade det gått plus i alla fall någorlunda. Men nu gick vi förlust för att det var 50 för lite, och då gick det förlust, och då är det tråkigt, och då blir man ju lite så här, vågar man ta dit? För då tog vi risken och tog dit Bruce Kulick, och det vart ju en succé. Och då var ju du också uppe på scen och spela, och det var jättebra alltihop och alla var nöjda. Men det är det som är tråkigt, att många förstår inte att det är ett jävla stort ansvar att ta igenom det där, och det är som du har här. Lyckas du nu? Såklart Viking kommer tycka att det är roligt, och då kanske de lägger ner kraven och vet att det kommer sälja slut. Men eftersom det är första gången, då sätter de ju press och vill veta i god tid. Händer det eller inte? Så är det bara. Och då måste ju folk engagera sig. Fram med plånböckerna, boka. Det är inte så jäkla dyrt egentligen. Nej, men med tanke på allt att få liksom. Jag menar, det är ju ändå, det är 22 timmar nonstop underhållning i princip. Så att allt från försäljning till banden till quiz till, ja, det är så mycket grejer med bokare. Och sen allt det här sociala, att du träffar ju likasinnade hela tiden där, så du har ju, vill du så har du ingen lugn, så har du ingen lugn stund överhuvudtaget. Det har du inte. Nej. Om man säger så. Nej, men jag tycker det, som på förfesten på Hard Rock där och efterfesten, jag menar, jag tycker det är lika, för mig betyder lika mycket att sitta och prata med folk innan och efter konserten som själva konserten. Det är så stor grej med gemenskapen man har med alla kissnörd. Det är ju så. Jo, men det märkte man ju på de här tre spelningarna nu, att det var väldigt mycket sociala biten. Och man knyter kontakter, och det är ju som vi har fått till podden, har ju fått flera bokningar på personer som vill ställa upp och prata och sånt här. Och du står ju på listan där också, så dig kommer vi kontakta och alltihopa. Det går bra. Ja, jag är mycket bättre i bilden i telefon. Ja, men det blir ingen bild här, men vi kommer ju se dig, så att det är ju lättare att ha en konversation i alla fall om ditt kissliv, där kissgeneralen får komma tillbaka. The Return of Kissgeneral. Det måste bli ett extra långt program då, för det finns så mycket att prata om. Jaså? Åh, herregud. Det är väl bara att vi sätter igång. Det är väl bara att vi sätter igång och spelar in programmet, och så ser vi hur långt det blir. Det kan bli. Och det som är så skönt med en podd är att du kan pausa efter en stund. Men vi får väl tacka dig, så ska vi försöka pusha här nu din kryssning. Ja. Och får du information, så skicka gärna, så delar vi på våra sidor också om det går bra och allt det här. Så håller vi tummarna att det här går igenom nu, för det är väl det enda som händer i Kissväg i Sverige nu. I år? Jag vet inte något annat överhuvudtaget. Nej. Men vi kan ju nämna det också, att vi pratar med Ace Manager just nu också, för att försöka få med han, med tanke på att han säljer in hela sin Europa-turné här nu. Och folk var lite besvikna för det. Så att vi får tunga diskussioner med hans manager och direkt med Ace också.
Där går det ju olika rykten varför han ställde in, men det jag hört som verkar mest troligast, det var att de här som planerade hade inte fått tag på bussar och mellan spelningarna. Jag har nu hört det 7-8 olika rykten, så man har ingen aning vad allt att han har ramlat och brutit reben till, han har fått återfall, men det tror jag inte att Nej, det med återfallet tror jag inte riktigt, för då hade det läckt fram mycket, mycket värre tror jag faktiskt. Absolut. Och då hade märkt på scenen också de sista spelningarna han gjorde i USA, och då hade märkt på att det direkt när han hade skrivit. Nej, för det är den källan som jag har hört, han har fått höra direkt från den kretsen att det var planerandet med resor. För det är ju som Kiss har ju blivit drabbad utav det också, så att det har blivit väldigt dyrt. Ja, precis. De fick inga bussar till sitt crew. Liksom. Nej, så det är många band som har det väldigt dyrt. Men det har att göra med coronan också. Liksom. Det är så att alla band i hela världen är på turné just nu. Så det tar slut på turnébussar, det tar slut på allting. Liksom. Det är kaos. Det såg jag när man tittade på en bild som var rätt så talande för det här med att många har slutat också. Det var den här Motley Crue och Def Leppard och Poison och John Jett. Då har de tagit en bild på bakgården där de står på en plan. Alla bussar. Det är ju en jävla drös med bussar som står där. Såklart det blir slut. Det finns ju inte hur mycket som helst. Och det är inga billiga grejer heller. Så det är tufft. Motley Crue, vad fan, var det inte de som skrev kontrakt i blod att det här var det jag tittade ner någon film för några år sedan? Ja, men de kanske så gjorde som Kiss att de vet inte var det kom någonstans. Eller? Så att det, jag har ju sett lite videos där och de spelar väl bra, men Vince Neil, men han sjunger ändå bättre än Axl Rose, va? Ja, det kan man väl hålla med om. Så att det, men Guns N' Roses tycker jag är så tråkiga nu för tiden. De känns gamla på scen. Det var så kul att du snackade med Sean på Tele2 där, och då kom det här upp med Guns N' Roses, och han frågade mig liksom, när jag var inte där, så när jag såg dem inte heller, så förklarade jag då att det var tydligen katastrof. Alltså, jag såg någon recension och spelade i 3 timmar, det var 3 låtar som var bra och det var de som han inte sjöng. Ja, då låter det inte roligt. Ja, men det förklarar ju en del så att han var då. När jag smsade Slash och frågade hur det gick, men han har fortfarande inte svarat. Stackande. Ja. Nej, nu får vi tacka dig, för nu ska vi börja analysera här nu. Bernt och jag ska analysera Sverigespelningarna här nu. Så att Jag kan sätta mitt betyg. Jag tyckte både Stockholm och Göteborg som jag såg var helt i alla fall fantastiska. Alla som säger något annat har fel. Ja, men det har de faktiskt nästan. Jag tyckte det var jättebra. Jag tyckte det var klockrent. Ja, för om jag ska vara så, jag har inte hört något negativt. Nej, inte de här mest skeptiska har varit och tagit upp till exempel Pauls sångproblem. Ingen har pratat om det. Man har tagit det som det är och ingen har klagat. Det är väl därför... Och jag tycker även de låtar som man faktiskt sjunger live funkar också liksom. Jämför med 2013 hur aldrig jag så. Nej, då var det inte roligt. Då var det inte. Usch. Nej. Usch. Det vill vi inte minnas. Jag ger dem... De gjorde ett toppenjobb. Jag tyckte det var skitbra. Okej. Okay. Då så. Johan, ska vi... Jag ska väl åka se dem en gång till, tänkte jag nu, innan de avslutar Europa. Jag har inte bestämt var riktigt, men det blir nog en till. Johan, ska vi ta det här med A Vikings Kiss? När äger den rum? När måste man som allra senast anmäla sig? Och framförallt, hur? Hur bokar man sina biljetter? 14 och 15 oktober är kryssen från Stockholm. 22 timmars kryss. Bokan heter så fort som möjligt. Och var gör man det? Finns det en hemsida? vikingline.se. Utmärkt. Och då söker man bland kryssningar, brukar det? Det är en speciell... Skriv bara Kiss i sökrutan så kommer det upp direkt. Ja, då är det inget att snacka om. Iväg och boka mer. Pausa podden och iväg och boka.